Hej och välkomna till Kumla kyrka. Idag när vi ska fira familjegudstjänst tillsammans. Och temat är livets bröd. Vi börjar med att lyssna till klockorna. Äntligen, äntligen är det dags för familjegudstjänst igen. Åh, vad jag har längtat. Och vad roligt att ni är med. Och vi börjar med att sjunga en sång om att vi är glada. Åh, vad lyckliga! Vi ber tillsammans. Gud, hjälp oss att dela med oss av det vi har, så att vår värld kan bli en bättre plats där alla får äta sig mätta och sova tryggt om natten. Gud, allt jag gjort och allt jag tänker lägger jag i dina händer. Allt stort och allt smått, allt ont och allt gott. Ta hand om det, Gud. Amen. Idag är ju temat, som jag sa, livets bröd. Det luktar gott. Livets bröd? Vad betyder det? Jo, men det betyder ju att livets bröd, alltså det som vi behöver för att leva, så det kan ju vara mat också. Och vatten. Vatten är väl viktigt? Absolut, det är jättebra. Ja, och kläder som man inte fryser kanske. Ja, och ett hus att bo i. En del behöver ha mediciner. Ja, och så vill man ha kärlek. Kärlek är viktigt, det pratade vi om förra familjegudstjänsten. Och naturen. Ja, och glädje och roligt. Och dela med sig. Det är ju viktigt. Det är jätteviktigt, livsviktigt. Alla de här sakerna du har sagt nu kan man säga är som livets bröd för oss. Men det där att dela med sig, det är någonting alldeles speciellt. Och det finns en fin bibelberättelse om det, som du nog känner igen när jag börjar berätta. Okej. Jesus var med sina lärjungar på en plats. Och det var massor med människor där som ville lyssna på vad Jesus hade att berätta. För det var så intressant och så bra. Och de höll på länge, en hel dag. Och till slut så säger lärjungarna till Jesus att: men nu har vi varit här hela dagen. Och vi och alla människor är så trötta och så hungriga. Så vi måste ordna någonting att äta till dem. Men hur ska det gå till? Det är väl ingen av alla de här människorna som har någonting med sig. Kanske en liten, men det är ju uppätet sedan länge. Jag vet berättelsen, och jag vet att det är om en pojke. Jag kan vara pojken. För den här pojken, han hade fått med sig en matsäck av sin mamma. Och då tänkte den här lilla pojken att jag kan ju dela med mig. Jag har ju massor med matsäck. Jag har både 5 bröd och 2 fiskar. Och då kan ju någon mer få smaka som är hungrig. Och så varsågod. Vi
Men då sa ju lärjungarna att, men hallå, den här lilla matsäcken, hur ska den räcka till alla de här människorna? Ja. Men Jesus, han tog emot pojkens matsäck. Han bad om Guds välsignelse över den. Och sen sa han, gå och dela ut till alla människor av pojkens matsäck. Och sen samlar ni ihop allt som blir över och tar med hit. Allt som blir över och tar med hit. Titta här! Vad många korgar det blev över med bröd och fiskar. Åh, vad bra! Det är ju fantastiskt! Ja, vilken grej! Nej men, det blev ju trolleri. Var det trolleri? Ja, vi brukar ju inte prata om att det är trolleri direkt. Utan vi brukar säga att Jesus gjorde under. Att det var ett under. Och det gjorde ju Jesus för att hjälpa människor. På olika sätt. Och också att hjälpa människor att förstå att Jesus är Guds son. Och det som också var så viktigt i den här berättelsen, det var ju det där som vi började med. Att dela med sig. Pojken fick ju vara den som delade med sig. Och det behöver vi göra. För jorden är ju så stor. Det finns så många människor som måste ha livets bröd. Ja. Många länder och många människor. Och det som vi kan se så tydligt här på jordklotet, det är ju att vi bor ju här på alla ställen runt omkring och måste dela på det som jorden ger oss. Och då betyder det att vi hör ihop med alla. Vi hör ihop med allt skapat. Och vi hör ihop med den som har skapat allt, nämligen Gud. Så man kan säga att Gud håller hela världen i sin hand. Och det har vi ju en sång. Utan mer om kärlek och tro och den biten. Och det kan man läsa om i Bibeln. Och då säger Jesus så här. Jag är livets bröd. Den som kommer till mig ska aldrig vara hungrig. Och den som tror på mig ska aldrig vara törstig. Den som kommer till mig ska jag inte visa bort. Alla som tror på mig ska ha evigt liv. Liv som aldrig tar slut. Och det här påminner vi varandra om när vi firar någonting som kallas nattvard i kyrkan. När vi delar bröd och vin tillsammans. Också som ett bevis på att vi alla hör ihop. Och det har vi också en liten sång som handlar om. Thank you.
Och när vi kommer fram till påskens gudstjänster, då får vi reda på mer om vad nattvarden kan betyda. Nu ska vi sjunga våran trosbekännelsesång tillsammans. Och jag sjunger före och ni sjunger efter. I Marokko, i Tanzania. Och vi kommer även ha med bön ifrån HIP, våran barngrupp som vi har här. Så alltihopa det kommer att bli en gemensam bön. Och har du ett ljus hemma så kan du tända det nu. Och annars så tänder vi ett extra för dig här. Herre, vi ber för dem som har ansvar att leda våra länder, Tanzania och Sverige. Vi ber för att brödet ska räcka till alla, att alla skulle kunna få vaccin och sjukvård, ska kunna ges till dem som behöver. Vi ber för våra familjer att de ska bli inneslutna i din famn. Vi ber för vänner och släktingar som vi inte kan träffa så ofta som vi vill. Hjälp oss att dela kärlek, trygghet och omtanke med varandra. Om allt detta ber vi om i Jesu namn. Amen. Nu ska vi be Gud som haver tillsammans. Och det gör vi genom att sjunga den på Blinka lilla stjärna-melodin. Så be vår fader tillsammans, och det gör vi också med barnen i HIP. Vår fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen.
Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit den som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Vi avslutar vår gudstjänst med att sjunga Må din väg. Herren låte sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och give oss frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Ge alla er barn ett uppdrag, för jag tror att ni redan visste att jorden var stor och att det fanns många länder fler än Sverige och många människor och djur. Och då tänker jag ett uppdrag att ni funderar att ni kanske känner igen något mer land. Ni kanske känner någon som bor i ett annat land eller har bott i ett annat land. Eller ni själva kanske har varit och hälsat på i något land. Eller ni kanske drömmer om att få åka till ett annat land. Och då tänker jag att uppdraget blir att klura på vilket land ni känner igen. Och så ber ni någon vuxen att skriva in det i kommentarerna här under den här filmsnutten. Och så kan ni gärna skriva en hälsning från vem det är och hur gamla ni är. Och då kommer vi att få massor med härliga länder som står där. Och det är speciellt viktigt just nu för att vi har en insamling. Vi har alltid möjlighet att ge kollekt. Men just nu så samlar vi in kollekt via ACT fastekampanj. Och den går till... Den heter Under samma himmel och det betyder att de här pengarna som vi samlar in ska delas ut till människor, då inte i Sverige utan i andra länder, som bor under samma himmel, för att vi ska få ha det lika bra överallt. För det vet ju vi att vi har det inte riktigt lika bra i alla länder. Och då får ni vara med och ge en gåva dit också. Och det swishnumret kommer att komma här sen. Tack för att ni var med oss och firade den här gudstjänsten tillsammans. Nu säger vi hej då. Hej då!